Hej, skulle du kunna berätta om några saker du har lärt dig på det här projektet? Ja, att man inte ska borra direkt in. Man ska borra båda sidorna. Från ena hållet först och från det andra hållet sen? Ja. Ja, jättebra. Har du någon mer? Ja, att man inte... Om man har sågat så här... När du hade ritat ut med din mall så hade du ritat ett streck. Vad ska man tänka på då? Att man ska... För vad var det som hade hänt när du hade sågat ut din träbit? Har träet krympit? Ja. Eller är det så att träbiten blev mindre den än... Den blev mindre än att en mallen. Och vad, ska du, vad kan du ge för råd till de andra som ska göra? Att man inte ska... Att man inte ska... Vet du, man ska lägga på mallen. Mm. Och sen ska man rita ut. Så här och när man, ja. Och sen när man sågar, vad ska man tänka på då? Att man ska såga så här runt. Men ska man såga innanför strecket eller ska man såga utanför strecket? Utan. Utanför. Mm. Så att den blir lite större. Ja. Så du har någonting att slipa på sen. Ja. Bra. Kan du hålla upp den för att se hur den blev? Jättesnyggt.